Nu måste vi bara berätta då att vi, ja, jag vet baron. Vi är hos Ulla, min bonusfars moster. Hälsa på. Baron, kolla här. Det är lite goa lukter. Kom. Här, då kan du få hoppa upp där. Så ska vi hänga här ett tag. Ja, där kan du hänga. Åh, oh, vad fint. Ja. Ja. Det är lite mysigt. Han är, som sagt, han har ju haft mycket energi. Ja, han var värre när han var valp. Det hade aldrig gått att göra det här då. Då var han lite överallt. Ja, jo, men det är en del hundar är ju så. Ja. Men han gud. Så ganska bra på det där. Men när Lasse hade haft henne med på jakt och så. Ja. Var hon slut då? Ja, helt slut. Ja. Och hon lade oss i sin korg och... Ja. Mm. Ja, så var hon en duktig jakthund? Jo, hon var tydligen som han sa. Ja. Och hon sprang inte och jagade. Nej. Hon visade. Hon markerade? Ja. Vad gjorde hon... Nej, det var inte ställa. Alltså man, vad heter det när de skäller och ställer? Är det ställande hund? Eller man, ja, det måste ju vara. Men hon stod bara och tittade. Ja, hon markerade. Mm. Ja. Ja. Ja, men precis. Ja, läckert. Det var häftigt vad hundar kan göra. Ja, han var fascinerad. Men de hade ju haft hund. Både en schäfer. Men sen hade de ju en kolje. Men det var ju en fortsatt. Ja, men som mamma och Thomas hund då? Jag berättade ju att mamma, när mamma och Thomas träffades. Då hade ju min mamma en kolli. Mm. Den var också, men den hade sin charm också. Jo. Ja, farmor och farfar. Det var ju deras hund. Ja. Det var ju ögonsten. Ja. Och när man ropar till det. Ja. Det följde inte god jord. Ja, men så här, hon måste ju lära sig att här kan hon inte göra som helst. Nej, man måste ju träna dem. Jag är farmor, men jag vill inte att du gapar och tunder. Nej. Nej, det har ju blivit lite förändrat. Jo. Vet du, jag har fått lära mig nu. Jag ska inte säga nej åt baron. Vet du varför? Nej. Oftast när man blir så här frustrerad på en hund. Och då skriker man nej. Jo. Och då blir de lite skärrade. Det är bättre att om jag säger app till exempel. Och han gör någonting. Då är det bättre att han kollar på mig och avbryter det han gör. Och får en godis. Då behöver inte jag skrika. Jo. För de är ju ganska smarta. Men jag har varit en sån där som kan ha höjt rösten. Ja, jag har fått lärt mig mycket. En bröstat så gör man ju. Ja, men det var ju som jag var ute hos killens föräldrar. Han sprang efter någon hjort som var där. Och då var jag, man får ju panik. Så man skriker, men det blir ju inte bättre. Hunden får ju ingen lust att komma om jag står och skriker. Nej. Så det är ju ganska logiskt ändå. Men det vet jag alltså, tyckte att jag var förvånad, sa han. Första gången. Ja. Och jag ropade på henne och hon stannade på en gång. Ja. Och det förvånade mig. Ja, den var väl lite chockad. Ja. Så kan det ju ha varit. Så kan det ju vara. Med. Ja. Men han tyckte att hon var lydig. Speciellt mot Lasse, inte så mycket. Nej. Ja, men alltså det är ju härligt sällskap det här med hundar. Jo. Alltså jag vet inte vad jag ska göra utan den här. Nej. Men det värsta, vet du vad jag tycker är det värsta? Det är faktiskt när de går bort. Jo. Det är att man lever ju över sina... Då var det synd om Lasse. Ja. De fick fara med den till veterinär. Ja, men det är tungt. Ja, du förstår vilken sorg det var när vi kom hem. Ja. Jag sa det, men du vet ju att hon inte fatt fel på henne. Jo, jag vet, men jag ville inte hon skulle dö, sa hon. Nej, men det är jobbigt. Hon var min bästa kompis. Ja, men det är klart. Och det är klart, det var ju sällskapligt. Ja. Ja. Hon förvånade mig när jag tog ut henne första gången. Och så fick hon se trådjur och for iväg och så ropade jag på henne och hon stannade och kom tillbaka. Ja, sa jag, men det är inte alla hundar som gör det utan de fortsätter. Ja, så är det ju. Jag var hysterisk nästan för jag tänkte, om hon börjar jaga den där då får jag ju på pumpen. Ja, men vet du vad den här lilla rackaren gjorde någon gång? Kopplet.
Det jag hade kopplat på han på busstationen i Norrtälje när han var valp. Jag hade precis börjat valpkursen. Vi stod i mitten, det gick som att köra runt och vi stod i mitten, det körde ju bussar då. Tror du inte koppla på något, jag köper aldrig mer ett koppel med sånt spänne, men det lossnade. En busig valp, mitt bland bussarna. Man får ju panik. Ja, det är just det man får och gapar och skriker. Ja, men vet du, då hade jag precis börjat valpkursen. Och vi hade gått igenom inkallning. Jag förstod att om jag försöker springa, han kommer att ta det som bus. Jag får inte tag på han. Så jag sprang mot motsatta håll och ropade på han. Då kom han. Oh, alltså, och jag tänkte så här, nu när jag gör så här, folk måste ju tycka att jag är helt jävla tokig. Jo, som förväntar. Som, ja, de väntar väl att jag ska springa till liksom, ja, så. Jo. Så att det var, ja. Då vart jag rädd. Jag kan förstå känslan. Jo, för man blir nästan hysterisk. Man ja. Är inte normal. Ja. Brukar jag säga. Vet du om en sak? Nu har det ju gått över 5 minuter. Vi kan ju prova och se hur det är om du skulle klappa han om man skulle ligga kvar där. Ja, ja. Du är så duktig. Du är ju så duktig. Ja. Den där jäkla stilen du har kopplat, den gillar ja. Inte jag. Men vet du, jag kopplade bort han. Så han har legat själv och velat. Jag har ju inte hållit fast han. Nej. Nu har han finns det till ro lite grann. Ja. Lite. Ja, men jag tror. Då har jag en naturlig hundvakt när jag jobbar. Jaja. Ja. Det värsta är att jag kan ju inte gå ut och gå med. Nej, det är klart. Men jag får göra det på lunchrasten. Jag har ju ja. Hyfsat nära till ja. Dig. Det är ju samma byggnad. Jo. Det är det ju. Jo, för jag brukar säga det. Ja, men om vi ska skaffa den hund var det massor så. Sen fan ska gå ut med den då. Ja. Men du har ju gått om tid. Du vill ju promenera. Jo, men jag kan ju inte ta en hund. För jag kan ju inte göra någon den sticker så. Nej. Det har vi ju rätt i så. Ja, ja, herregud. Mm. Ja, det är inte lätt. Nej. Det är ett ansvar med hundar. Jo, det hjälper ja. Inte. Det är ju. Ja, det är mycket och med det. Och det är ju väldigt ansvar om de gör någon skada. Jo, men så är det ju. Mm. Ja, men det blir spännande. På måndag, då ska vi fara till Stockholm.